Jag hörde en gång en ung författare på radio som sa att den värsta skammen var att inte vara älskad av sina föräldrar. Den hade fel. Den värsta skammen är att inte vara älskad av sina barn. Exakt hur planerar mina barn att lura mig? Berätta i detalj. Ålder på före, skönhet. Ja, men då väntar jag här. Ja. Det är roligt du, pappa. För barn som er måste man ha humor. Låt för alla mina dumheter och felsteg. De du gjort? Eller de du är på väg att göra? Johan. Varför? Vet du var pappa är? Han lämnade ett litet brev åt er. Varsågoda. Upp med fötterna. Fan, in! Men är det här dina bevis mot mig? Ja. Sitter jag i skiten på tåg till ingenstans? Bara för de här! Du bara går på med försäljningen så har ingenting hänt. Vad är det som har hänt då? Pappa är förbannad och har rymt. Han är fortfarande en gammal man som behöver vård. Ja, men vi har inte så här bråttom. Det är 60 här. Du kör i 90. Du måste sett polisen stoppa en likbil. Kanske är det rent av så att himlen börjar precis där marken slutar. Det skulle i så fall innebära att vi redan är i himlen. Är du okej? Okay? Är du snurrig? Shit, vad det tog.